Jag fick en fråga på TikTok om folk har blivit mer lättkränkta de senaste 40 åren. För det första då, som att jag är 96 år gammal. Tack så mycket. Okej att TikTok är för unga människor, men någon jävla gräns får det ju finnas. Men då frågan var då, har folk blivit mer lättkränkta de senaste 40 åren? Och då svarade jag, nej, jag tror att folk var mycket mer lättkränkta förr. Det enda som har ändrat sig är att det har tillkommit en jävla massa unga högermän som är aslättkränkta, fast de inte tror det. Pang, sa det. Så fick jag 200 kommentarer ifrån kränkta unga högermän. Så, alltså om man blir kränkt, inte av ett skämt, utan av att någon säger att man är lättkränkt, då är man fan lättkränkt. Alltså. Det är härligt, det är, fan, det är svårt att veta överhuvudtaget vad folk pysslar med nu. Alltså hela den här liksom, politiska situationen, alla är ju kass. Alltså vad fan är det som händer? Det börjar då med att Vänsterpartiet, med all rätt då efter att ha blivit pissade på i 7 år, sätter ner foten till slut. Men kanske taskig tajmingen då, att sätta ner foten när det är 1 år kvar. Bli pissade på lite till bara, så kan ni liksom dämpa er. Det har inte ens lagt något förslag, det har kommit en utredning. Och de bara, nu är det nog, va? Vi har inte ens lagt något förslag. Det skiter vi, nu räcker det. Okej. Och Löfven då, han utlyser inte extraval, utan han bara, jag ska fnula lite på det här. Vad fan, Steffe, du blir av med Liberalerna om du utlyser extraval nu. De är nere för räkning. Han hade bara kunnat sparka ut dem, vilket hon i och för sig verkar försöka göra själv. Det är det. Hur kan man vara så jävla sopig som Nyamko Sabuni? Alltså hon är ju ännu sämre än både Vänster och Löfven. Har vi någonsin sett en sämre partiledare i Sverige? Har vi Lars Leijonborg och Maria Leissner i och för sig, så de har ju ett jävla dåligt track record i Liberalerna. De har aldrig haft någon bra sen Bengt Westerberg liksom. Men hon kämpar på med det. Och också Löfven hade ju också då dels blivit av med Liberalerna, men sen hade ju vi andra blivit av med Miljöpartiet också. Det hade ju fan varit rätt skönt alltså att slippa. Framförallt då den här kulturministern vi har dratts med nu. Vad fan, det är ju sån jävla miss av dem. Men det är också, man förstår ju det, för att kulturministern i normala fall gör ju ingenting. Alltså det är ju bara, det är ju en sån liksom Leif Pagrotsky-gubbe som går på olika premiärer. Det är ju bara det den är till för. Dela ut något polarpris, och om man han har otur så har fan badat i fontänen på Sergels torg om Sverige vinner VM-guld i hockey eller något skit liksom. Resten kan du bara sitta på din kammare. Och då tänkte väl de så här, vi tar hon med dreads, det ser ut som kultur. Och så plötsligt slår pandemin till och hon bara, hur många ska man vara på lokal? Jag vet inte. Styrdans, kultur, stand-up, gitarr, hur gör vi? Ja, vi vet inte heller, men vi tror att det är rimligt att man får vara hur många som helst ute på ett torg. Men om en börjar spela gitarr måste alla utom 50 gå hem. Fan vilken konstig regel. Men så gjorde de, och det funkar väl liksom, det är inga problem. Jag tycker de ändå har skött pandemin helt okej. Okay. Alltså Löfven har ju fått lite oförtjänt med skit kan jag tycka. Att han ändå har tagit oss genom det här hyfsat bra. Det är ingen som har tränat på pandemi förut liksom. Och han är den enda i Sveriges historia som blir bortröstad ifrån jobbet. Det är väl lite taskigt, äldre. Inte för att jag är något fan av Löfven, men någon slags rim och reson får det vara. Men det har dött mycket fler pensionärer här än vad det gjorde i Norge. Ja, och det är konstigt att man skäller på Löfven för det, när det råkar vara KD och M som styr i nästan alla regioner och kommuner. Alltså vad har sossarna? 9 regioner tror jag, där sossarna har egen majoritet. Det är ju de som styr över sjukvården, det är ju inte statsministern. Och äldrevården är ju kommunal. Det är ju liksom, det är ju KD, M, sossarna och ett sånt lokalt parti oftast som heter typ sjukvårdspartiet lokalt, som har 12% liksom. Och ändå bara, vi ska hänga Löfven. Gör det för aldrig, jag skiter med det. Men det är ändå lite oförtjänt taskigt alltså. Han är sopig, Vänstern är sopiga, Liberalerna är asopiga. Men sopigast är väl ändå Ebba Busch, va? Det är inte sjukt. Hon har ju då erkänt förtal idag, fast hon tycker inte att hon har gjort något fint. Okej, vill du diskutera svensk förtalslagstiftning, då kanske du borde gjort det innan du själv var själva skurken. För att det blir också knepigt att ha hårda tag mot brottslighet när man själv har ett criminal record. Det blir, de har en märklig taktik i KD också. Alltså, Liberalernas taktik, den verkar ju vara helt jävla obefintlig. Men KD... Jag känner ett par faktiskt, eller har träffat ett par stycken som jobbar i hennes stab. Jag håller ju aldrig med dem i princip, men det är ändå ganska smarta personer som har utbildningar, som har jobbat med PR och marknadsföring och sånt. Kunde ingen av dem under det gångna så här 1,5-2 åren bara tagit det bara lite snabbt åt sidan och, jag vet inte, visat Hemnet?
Det finns andra hus. Du skulle kunna välja ett annat hus. Jag ska ha Harrys hus. Eller vad fan gubben heter. Fattar inte varför hon måste ha det där jävla huset. De borde ju säga, Ebba, vi fattar att du har rätt här, men det spelar liksom ingen roll. Vi har 5% ungefär. Vi har inte råd med att hålla på och gittrar med farbror i Aftonbladet. Släppa det här jävla huset. Jag ska ha det här huset. Varför då? Är det inget speciellt hus eller? Det är en helt vanlig villa bara liksom. Det är så här. Kanske hennes gamla föräldrahem eller någonting. Då fattar man ju att hon vill ha det. Då har väl hennes föräldrar gömt naziguldet i källaren. Sugen på en bok. Och talmannen då, den jäveln. Är det någon som ens har lyckats lära sig vad han heter? Är inte det sjukt? Han var på nyheterna varje dag, 134 dagar i sträck. Eller vad fan det tog förra gången. Och man bara, vad fan var det? Anders, Andreas, någonting. Jag kommer fan inte ihåg. Alltså, det är den mest genomskinliga moderatgubben man har sett. Liksom. Och så är han ju, det är så orättvist då, att han är ju som en omvänd Tegnell. Tegnell är också en sån genomskinlig byråkratgubbe, men han vill ju verkligen inte vara känd om man är känsla av. Han har väl bara suttit där med sina jävla provrör och försökt luska ut hur olika virussjukdomar funkar hela livet och sen bara, men vad fan, måste jag svara på fler frågor från Expressen nu? Medan talmannen, han är mera sån där, jag kan vara med om det finns det någon slags medieutrymme. Jag är lite halvintresserad faktiskt. Kan man vara med i Let's Dance om man är talman? Nej, det kan man inte. Du är bara talman.